Jag ska snart träffa en person som har suttit inne för att ha mördat och styckat en människa. Han har levt en stor del av sitt liv som ekonomisk brottsling. Varit internationellt efterlyst av Interpol, gripen i Bangkok, Thailand och hemskickad av den svenska polisen för grova ekobrott. På senare år har han lagt av med kriminaliteten. Han är numera nykter alkoholist. För tillfället bor han på hotell där han färdigställer en kriminalroman som är baserad på hans, som han kallar det, vansinniga liv. Han har redan gett ut 3 självbiografier om vad han har varit med om. Och jag vill träffa honom för att höra hur allting hände och hur det kunde sluta med mord. Jag var 20 år, drack kopiösa mängder, försörjde mig enbart på bedrägeri och det eskalerade hela tiden. Och det slutade med att jag fälldes för mord. Jag och några killar till fick 12 års fängelse. Så det började med ekonomisk brottslighet och där, och sen så blev du indragen i det här morddramat då? Jag började med små bedrägerier och varit större och större och större. Fick ett större och större kontaktnät och grövre brottslingar och så vidare. För mig var bedrägerier allt det häftigaste och roligaste jag visste om. Varför det? Varför? Varför var det så det roligaste? Både spännande, häftigt, slippa jobba, slippa rutiner den 25, slippa allt det där. Pengar kommer och går, jag satt och drack på krogen. Jag såg mig som en affärsman, men i själva verket var jag bara en luffare, en simpel bedragare. Jag levde ju ett lyxliv. Men psykologiskt var det ju inte något lyxliv att dricka sig full varenda dag. Lyxliv, äta god mat, vara på restaurang, ha fina kläder på sig och så vidare. Och att inte behöva grovarbeta och få ut en lön som inte räcker. Inte ha några tider och sådana där saker. Och det här skriver du såklart om i dina böcker. Men jag tänker återigen det här mordet då. Kan du berätta vad som hände där? I korta drag så är det ju så att jag var i lag med fel människor helt enkelt. Vi var 4 stycken som gjorde begick bedrägerier. Vi höll på intensivt med bedrägerier och den ena killen i den här gruppen stal grejer från oss. Och han stal grejer under en utlandsvistelse som vi 3 andra gjorde. Så när vi kom hem från den vistelsen då upptäckte vi att han hade stulit grejer ifrån oss. Vilka vi hade fått ut via bedrägeri, så det var inga pengar vi hade förlorat eller någonting. Men de andra 2 killarna som var med i den här bedrägerihärvan tog så hårt vid sig att ha blivit bestulna på grejer av den här snubben. Så Det tog ett par månader innan vi fick tag på honom. Och det var egentligen jag som lurade honom till ett möte. Den här personen som blev mördad, han kom till ett möte bara för att träffa mig, trodde han. Men jag hade sagt till de här 2 andra killarna, för de ville träffa honom och ge han en rejäl jävla dagsedel. Och efteråt så vi träffades på restaurang. Och drack alkohol där. Och sen åkte vi alla 4 iväg och skulle fortsätta att festa. Det här var en söndagkväll. Jag minns att det var stängt på Kungsgatan på Golden Days i Stockholm. Det var stängt, avslaget, tyst, mörkt. Klockan var 9 kanske på kvällen. Så vi åkte ut till en av de här människornas stuga i Huddinge
första gången jag besökte den. Ganska snart så var det hotfull stämning mot den här killen. På morgonen när det fortsatte med hot och även en del misshandel. Och de här killarna var rädda för att om vi släpper det nu, då kanske det går till polisen. Och sen åker vi alla för misshandel. Så det är lika bra att skjuta dig, sägs det. Kommer upp ett förslag av en av killarna. Det var alkohol inblandat även den här dagen. Jag trodde att det var bara tomma hot. Läget var jävligt allvarligt. Det gick inte att skämta eller skoja. Men jag trodde absolut inte att det skulle bli ett våldsbrott av det hela. Och jag hade aldrig sett några, att de hade haft vapen på sig heller tidigare, de här killarna. Men det slutade med att han blev mördad. Han blev skjuten. Och, av en av dina kompanjoner då? Ja. Han blev skjuten med 3 skott. Blev han skjuten. Var det hans initiativ enbart eller var det liksom, kom ni överens om det tillsammans eller var du med i det beslutet? Mitt beslut var att inte döda honom. Jag sa, de frågade vad jag tyckte. Jag sa jag tycker låt han gå, han kommer inte att säga någonting. Men han, men en av de andra. Ja, de två andra, de vill avrätta honom. Och sen när han var död så styckades kroppen och grävdes ner? När jag var kvar på platsen så tog vi undan kroppen. Drog undan han från vardagsrummet till ett annat rum bara. Och sen åkte vi därifrån. Vi städade lite grann. Det var lite blod. Vi tog bort glas och grejer och sådana saker. Och sen åkte vi bara därifrån på eftermiddagen. Vi körde hem med en kille till sig och sen jag bodde mitt i stan då på Tegnérlunden. Och den andra killen körde mig till Tegnérlunden. Och sen, hur lång tid tar det innan polisen är på spåren? Ja, alltså dagen efter på morgonen. Jag väljer att sova. Det är en känd adress jag sover på. De vet ju om den adressen, de här två killarna. Så jag väljer att bara, jag ringer efter en taxi på morgonen och lämnar Stockholm. Först när jag sätter mig i taxibilen, jag säger bara kör söder ut. Då jag hamnade i Linköping i alla fall och tog in på ett hotell där i Linköping. Och på eftermiddagen så ringer telefonen och de här två killarna säger att vi måste träffas och blir jävligt förbannade när inte jag kan. Jag ljuger och säger att jag är någon annanstans i landet, att jag inte har tid och sådär. Men de säger att alla måste vara med på det här. Vi måste städa undan kroppen. Jag hade bestämt mig, eftersom jag tog mig ur det där levande, så jag kommer aldrig mer att träffa dem. Jag håller käft, men jag vill aldrig mer se dem. Jag var mer eller mindre säker på att de skulle avrätta mig. Jag har inte känt de här killarna mer än ungefär en månad. Han som blev offer hade jag känt minst ett halvår. Mer än ett halvår. Och vi var bra kompisar. Men de andra två har bara känt ihop när vi har gjort affärer, bedrägerier. Aldrig privat. Och de var 25 år äldre än mig.
så den ena killen här är jävligt förbannad när inte jag vill komma och städa undan. Men sen ringer han några timmar senare och är glad. Nu är allting borta. Han säger ju, jag förstår ju vad han menar, men nu är allting borta. Nu kan vi fortsätta göra affärer. För den här kvällen när han blev dödad, när vi satte oss ner efteråt, då berättade han till mig att han frågade hur jag kände mig och allt sånt där. Jag kände mig helt okej. Och han frågade om jag kunde hålla det här inom mig utan att berätta. Ja, självklart, sa jag. Och jag var så pass lugn utåt sett, fast det var katastrof, kaos i mig. Men det hade jag varit, visat mig fladdrig och nervös, eller börja gråta eller vad som helst, så hade de ju tagit bort mig också. Det står i utredningsmaterialet att den tekniska bevisningen visade på att du var den sista som såg den här affärsmannen då i livet. Stämmer det? Eller? Ja, det stämmer. Det stämmer. Alltså att det fanns en motivbild på att han var skyldig med pengar och så vidare. Som jag hävdade felaktigt. Det är inget motiv. Jag är inte en våldsam person. Det blir inga pengar att bara ta bort någon heller. Sen efter då 12-13 år så friges du? Ja, jag dömdes i 12 års fängelse och satt av 9 år av effektiv tid. Och sen, och det, är det på grund av att din medbrottsling, eller han som faktiskt gjorde det, han erkände det? 2005 går han ut i Aftonbladet. Han fick livstid, han. Jag var så ung så de valde att ge mig tidsbestämd straff, hovrätten. Men hur kommer det sig att han erkänner det så långt efteråt, tror du? För att få tidsbestämt, för då hade det börjat. Han var det första fallet som kom till Örebro för att få tidsbestämt straff till från sitt livstidsstraff. Och det ser bättre ut om du erkänner. Du kan ju inte söka nåd och inte erkänna. Alla tre som var med den där kvällen dömdes för mordet? Alla tre dömdes för mord. Inte medhjälp utan mord. Och fortfarande än idag så pratas det bland advokater och jurister hur de kunde döma så. De var rädda att det skulle bli ett nytt stekpannemordet som är känt i Göteborg för länge sedan. Där båda två, det var två gärningsmän, två misstänkta gärningsmän och en som dog. Och båda klarade sig för att de skyllde på varandra, sägs det. Men det är inte riktigt så. Det är en mycket komplicerad historia. Men hur som helst, man kan vara flera gärningsmän tydligen. Det beror på hur mycket man har gjort och inte gjort. Hur men, delaktig du har varit. Om vi flyttar fram oss i tiden lite efter att ha frihet från det här mordet. Några år senare, 2007, så döms du igen för grov brottslighet, ekonomisk brottslighet. Det stämmer. Berätta. Ja, jag muckade ju 2002 och jag tyckte själv att jag höll mig i skinnet och sådär. Men jag hade börjat dricka och fått smak för det. Hamnade i... både hamnade och sökte mig själv kanske till ekonomisk brottslighet.